tekoppskarusell. Jag kommer ihåg första gången jag åkte i de här tekopparna. Jag glömde att stoppa in svansen och den var krokig en hel vecka. Vi får hoppas att det inte händer igen. Vad ska vi göra för att kunna åka? Vi måste sätta upp 4 biljetter på den här tavlan. Gå till Mönstermarschen och hjälp Magnus Myra så ger han dig en biljett. Då sätter vi igång. Mönstermarschen. Det startar vill. Klicka på banderollen så kan du hjälpa till. Knäppa kostymer. Hej! Kom, vi leker knäppa kostymer. Klicka på ett klädesplagg och klicka sen på den du vill ska ha det på sig. Klicka på lådorna om du vill se de olika kläderna. I översta lådan finns det hattar och peruker. I den mittersta lådan finns det skjortor och rockar och klänningar. I den nedersta lådan finns det byxor och skor. Det här är mina vanliga kläder. Där är mina favoritkläder. Vilka tycker du bäst om? Tittat på. Om du behöver hjälp är det bara att gå till polisen. Men det kan inte hjälmas. Nu lyfter vi! Hallå där, vad är det som händer? Det här är... Det är bäst att jag inte har på mig den här kungakostymen i ABC-caféet. Tänk om jag skulle spela mat på den. Jag är prinsessan Gorgonzola. Jag påbjuder gratis ost till alla. Det var min ful fisk. Det är bäst att man håller masken. Jag måste pudra min peruk för att den ska hålla sig vit och fin.
Puh! Ljuset i det här omklädningsrummet är verkligen varmt. Ät nyttigt och motionera. Du ser inte alls frisk ut. Du skulle inte ha ätit alltihop. Kolla vad häftigt! Hallå allesamman! Diskomusiken lever och har hälsan. Försök att klä på oss kläder som passar ihop. Där är mina favoritkläder. Vilka tycker du bäst om? Det här är mina vanliga kläder. Gå lite bär. Var är samlare, inte jägare. Kalla mig Shiba, drottning av den förhistoriska regnskogen. Skojar du? Klicka på ett klädesplagg. Jag vill leva farligt. Så omodernt att det nästan är modernt. Passa. Klicka på lådorna. Titta åt båda hållen innan du går över gatan. Yeah. Vill du vara med i min film? Kameran går. Du kan leka knäppa kostymer hemma också.